De djupare delarna av Bottenviken, djupare låt säga från 50 meter och neråt, det är ju då egentligen bara en stor leråker. Vad jag hör så är det ju bara lera, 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 lera. Trots att flera länder, däribland Sverige, riktat skarp kritik mot Norges planer på djuphavsbrytning, är vi nu på väg ut till de två områden som nu har fått undersökningstillstånd för mineralutvinning på svenskt territorium. Vilken position är det? Nummer Sigurd 18, 1, 8. Sigurd 1, 8. Tack för det. Det här är inte djuphavet, men även här finns det som många vill åt. Det är lite skillnad på när de är torra och blöta. De innehåller 27 mineraler. I huvudsak så är det ju då järn, kisel, mangan och så räknar vi in fosfor också. Det utgör någonstans 75-80% av innehållet. I de här klumparna som kallas för noduler finns många av de mineraler som är eftertraktade för den gröna omställningen. Mineraler som behövs i allt från mobilbatterier till elbilar och vindkraftverk. Då kan ni börja sätta i det. Men för att i framtiden få ta upp nodulerna från havsbotten behöver företaget nu visa hur utvinningen ska gå till och hur det skulle påverka miljön. 80-100 meter under ytan. Hur ser det egentligen ut djupt där nere på botten? Nu är jag på väg ner för tredje gången, 109 meter djupt är det här. Det vi gör ute just nu, det är ju att försöka kartera naturvärden. Vi har tagit flera sedimentproppar, de kommer analyseras, bland annat då med avseende på om det finns föroreningar eller hur botten ser ut. Här är det kallt och mörkt året runt hela tiden. Och då är det inte lika mycket mat och det är inte lika mycket arter. På ett 60-tal punkter filmas botten för att undersöka om det finns organismer eller miljöer som kan ta skada av utvinningen. Vi måste utföra en rad olika undersökningar som resultaten hoppas vi ska tala för att det är möjligt att ta upp det här. Det är Peter Lindberg, vd för företaget, som vill ta upp nodulerna. Sedimentet är ju egentligen, om man får jämföra med att man vänder jord på en åker. Det kan se ut som att på vi säger en kvadratmeter att det bara sticker upp par tre stycken. Men viftar man bort det fina sedimentet så ser man hela nodulbädden. Vi har ju då siktat på 1 miljon ton torra noduler per år. Vi kanske hamnar på 500 000 ton eller någonstans där i kring. Men för att uppnå en industriell skala som gör det värt så måste det komma upp noduler i den mängden. Det är osäkert hur mycket noduler som finns på havsbotten. Men företaget vill totalt ta upp 15 miljoner ton. Det är ungefär dubbelt så mycket som alla Sveriges personbilar väger. Men hur ska det då gå till att ta upp så stora mängder noduler? Man skulle ju då kunna förklara det som att vi kommer att dammsuga upp dem från botten. Samtidigt så sker det här i en process som där vi i möjligaste mån motar djuren som finns där nere bort från sugmunstycket. Plus att vi spolar ur sedimenter redan nere på botten så att det passerar igenom munstycket. Vi blir ofta kallade för en gruva på havsbotten. Och vi är ju inte en gruva, det är ju inte frågan om att ha ett dagbrott eller borra orter och tunnlar och spränga och sådär. Utan vi harvar ju en åker kan man ju säga. Vi vänder på leran. Det är vad vi gör. Bottenviken anses vara ett av Östersjöns mest välmående områden. och är inte lika drabbat av övergödning och syrebrist som de södra delarna. Så frågan är det bara en leråker? Och hur påverkas havsbotten av att dammsugas eller harvas? Fortsättning följer.